Här står vi bredvid skulpturen Firestarter av Yngvild Säter som likt en nattfjäril har landat på väggen. En färgstark nattfjäril som verkar ha kommit i full fart och kanske bara tar en paus här hos oss. Yngvild Säter föddes 1986 i Norge, studerade på Akademin Valand i Göteborg och bor sedan några år och arbetar i Stockholm. Firestarter skapade Yngvild Säter 2019 och samma år köpte museet in det till samlingen. Firestarter som ord kan översättas med pyroman eller braständare. Firestarter består av motorcykelkåpor, lackfärg, dubbar, kedjor, fuskpäls, eh, kraftfulla, Kanske nästan lite hotfulla, hårda material. Men för Ingvild är det här väldigt viktiga material som hon använder i sin konstutövning. Med svetsar, med cirkelsågar så slaktar hon bilar och motorcyklar och skapar dessa fantastiska skulpturer. Hon säger själv, jag kan gräva med grävmaskin, jag kan svetsa jag kan slita sönder en hel jäkla bil. Och de här krafterna, den feminina kraften, är väldigt viktig för Yngvild Säter i hennes skapande. Den här sköldliknande formen kan också få oss att tänka på många olika saker. Kanske en vapensköld. Kanske en altartavla. Eller en mask. Och det finns också ett alternativt namn till skulpturen som är altare nummer 14. När Yngvild för några år sedan drabbades av en livshotande sjukdom och skulle opereras, så gick det väldigt galet. På operationsbordet så dog hon rent kliniskt under en kort stund. Och då omsvävades hon utav de här varelserna. De här flygande bevingade varelserna som lyfte henne och peppade henne och hon överlevde. Kanske kan den upplevas hård och metallisk utav oss men det finns också en estetisk, en ren estetisk eh, skönhet i skulpturen. Kanske tänker vi också på punkkulturen. Och den har varit väldigt viktig för Yngvild eh, eh, Säter, Hon har varit en del av den och också av straight edge-rörelsen. Straight edge eh, avhåller sig från tobak, och alkohol och eh, droger. Och, eh, de är också veganer ofta och det är också en helt opolitisk rörelse. Och idag när så mycket är politiskt och så många olika eh, företeelser avkräver oss ett svar eller ett ställningstagande, ett ja eller ett nej, så är den här skulpturen helt kravlös. Låt oss bara uppleva den på våra enskilda olika sätt. Den finns här för oss alla.